Midvinterblot. Du kommer att studera och diskutera tavlan Midvinterblot. Den målades år 1915 av den kände konstnären Carl Larsson. Idag finns den på Nationalmuseum i Stockholm. Den föreställer en händelse från en saga som ska utspela sig i Gamla Uppsala. Målet med övningen är att du ska träna dig i att titta på en bild och förstå vad du kan få ut för information av den, samt bedöma hur trovärdig informationen är. Du ska kort presentera ditt ämne och sedan förklara hur du tänkt kring frågorna nedan. Det viktiga är alltså inte att ge rätt svar på frågorna, utan att du kan redovisa hur du tänkt och hur du kommer fram till dina svar. Fråga 1. Vad tror du händer på bilden? Fråga 2. Varför skapades bilden? Den målades 1915, men när ska det den avbildar ha inträffat? Fråga nummer 3. Hade bilden sett annorlunda ut om den målades i en annan tid? Vad hade varit annorlunda? Diskutera med dig själv kring frågorna och skriv ner dina tankar och resonemang.